Hej och välkommen till Jyrka under 2017 med Pradip, och det här är lucka nummer 12. 12, eller utmaning nummer 12. Det ni behöver är kortlek och ett bord. Det ni gör är att ni lägger ner kortet så här på kanten. Ser ni att den är lite över kanten så. Sen ska ni slå den så här. Ja. Och sen ska den flippa liksom, inte ett helt varv utan bara ett halvt varv. Så ska ni fånga alla kort med era fingrar så här. Supersnabbt. Så här kan det gå till. Oh. Såg ni det där? Exakt så. Ta och fånga alla kort som det finns. Och ofta så brukar det finnas 52. Jag visar även från det här vinkeln för er som inte förstod. Kom ihåg att efter ni har lagt upp videon på Instagram, hashtaggat den med julkalender 2017 med Pradip, eller så om ni lägger upp det på YouTube, länka er videos länk på kommentarsfältet. Så ses vi nästa gång. Hej då!